Emma Igelström bryter tystnaden om stora sorgen efter flytten utomlands med familjen, aldrig hel. Emma Igelström har flyttat till Saudiarabien med familjen. Nu berättar hon om den första tiden i det nya landet. Livet vi valt att leva är inte bara en dans på rosor, skriver hon på Instagram. Den framgångsrika simmaren Emma Igelström, 42, tillhörde den yttersta världseliten under 2000-talet. Hon avslutade karriären 2005, efter 4 VM-guld, ett VM-silver och flera EM-medaljer. Sedan dess har hon varit med i flera tv-program såsom Mästarnas mästare och The Island. Hon har också arbetat inom bankvärlden. Under några år hade hon en chefsbefattning på SEB. Med tanke på sina år som elitidrottare är Igelström van vid att resa mycket och anpassa sig till sin omgivning i olika länder. Den erfarenheten kom väl till pass nu under inledningen av 2023, då hon tillsammans med sin partner Adam Källström och deras son Louis, 1, flyttade till Saudiarabien för att Adam ska jobba där. Idag börjar vårt nya liv. Eller inte nytt liv, men en tid framåt så kommer vårt vara annorlunda. Skrämmande men också spännande, skrev Emma på Instagram den 4 januari. Var på galan med sin dotter Olivia. När Hent träffade Emma Igelström på Idrottsgalan 2023 2 veckor senare berättade hon att flyttlasset snart skulle gå. Min sambo är redan i Saudi så jag åker dit på torsdag. Kommer vara där några veckor och sedan kommer jag åka hem och vara hemma några veckor, så jag vet inte om jag skulle kalla det flytt liksom för mig, utan kanske mer pendlande, sa hon då.